läskig, Nippa? Är du läskig? Passa dig! Passa dig! Puss! Akta dig för puss! Du får puss! Nippe, varför vill ingen ha dig för? Kan du förklara det? Är det därför? Varför vill ingen ha dig? Varför vill ingen ha dig? Varför vill ingen ha dig? Hur kommer det så att du inte hittar någon familj? Ja, sett. Ligger bilder också. Hej gubben. Föga är intresserad. Ska du nu då? Ska du nu då? Ja. Kommentar, Nippe. Du är så svag. Du är så svag, Nippe. Om du ska vara hotfull så måste du sluta vifta på svansen och sådär. Ingen som tror på det då. Ja, fick du kissarna. Vilken tur du har det. Älskar dig, gubben.